och välkomna till en ny video där jag bara tänkte säga att jag inte har rätt stöd, ni som bor i Sverige, för det hemska som hände i förrgår i Stockholm. Alla vet om det. Ingen kan ha undgått att missa. Så jag tänker att mitt största stöd leder mig till 100% ifall någon nära är skadad eller om någon nära har sett dem eller... Ja, vad som helst. Sprid kärlek. Så tänkte jag berätta om idag som jag tog ner. I onsdags. Jag hade filmat in den, men så hade början kom i slutet. Slutet i början. Jag hade filmat in den i tre delar och skulle sätta ihop dem till en. Och så hade slutet kom i början och början i slutet. Och då tog jag ner videon. Efter typ 20 minuter, för någon hade kommenterat att det var konstigt, för jag hade inte sett igenom det ännu. Och då, jag har bara sett igenom dem del för del, innan jag satt ihop dem. Och då hade jag tagit bort filerna då jag raderade vidare. Så den kommer upp på nytt på kanske onsdag, torsdag, fredag, typ. Och... det kommer komma ett fotbollsmål, FIFA-mål, som jag kommer lägga upp jättemycket nu. Och ja... kommer komma upp snart. Idag eller imorgon. Och ni som bor i Sverige... jag skänker 100% stöd. Ni som kanske är drabbade helt enkelt. Mina internetfriends som jag har via typ Instagram eller någonting. Ja. Sprid kärlek, inte hat. Kärlek kommer vinna över hat någon gång, det vet jag. Hej då.